Sigue, sigue laquis, o Alfredo tricoraki. Tu, Alfredo, tu kan komma hem till mig så dricker vi ett glas raki. Välkommen hem. Sigge, vad roligt. Men vad är raki? Alfredo, raki är starkt som fibobblan, starkt som vodka. Ja, det vill jag testa. Vi går hem till dig. Alfredo, här ser du min egen raki, Sigelakis specialraki. Nu ska du få smaka. Åh, vad det ser gott ut. Alfredo, men det är starkt. Du blir alldeles mossig i huvudet. Äsch, jag kan dricka hela flaskan. Alfredo, jag varnar dig. Du blir mossig i huvudet. Men Alfredo, vad var det jag sa? Du har ju inte huvudet under armen, du har huvudet i glaset. Du, Alfredo, man måste se sig för när man dricker. Åh, fy bubblan! Så går det.